Ge dig kompisar en gång. Ge det. Varför gråter du inte när jag kramar dig? Vi träffas så ofta. Jag vet inte hur bra när jag var klar. Så trevligt. Tack för det. Det händer så konstiga saker här på landet. Jag vet inte, jag förstår inte. Nej. Men trevligt, eller hur? Vi ska inte gråta så nära, ni ska vara glada. Vi gråter av glädje. Vilken fin känsla. Jag vet, det var det jag stod fram och jag Det blev kanske lite värre varmt där igen. Oj, hoppsan, sorry, det var inte meningen att skruva upp och lägga mig i. Vadå, huset? Nej, den rutan har pappa lagat. Vad fint, jag har gått förbi ditt hus idag för vi har varit ute och promenerat. Den rutan har du nog den. Någon förresten, på rutorna satt i. Ja, just det, och kraschade igenom rutan. Hallå. Här har det gått helt till. Ja. Det är helt onödigt att ta mascara ju. Bara bölar bort. Var kan man hänga? Jag tänkte säga finna noll. Men det gör väl jag typ. Så manligt. Ja, det är som jag. Va? Det är som du är. Som pers. Alltså jag blir kissnödig. Jag har varit all uppståndelse. Ja, jag också. Jag klarar inte av det. Det var därför jag kände jag måste gråta lite. Så jag gör av mig. Det måste lite titta. Jag måste titta. Jag syns själv, så jag kommer inte titta. Och sen... Tänk om det stämmer, man kommer. Ska jag komma in? Ska du göra sådana saker? Som sagt. Alldeles för ofta. Det händer så konstiga saker på landet. Yes, sir. Det är skumt här. Vadå? Landet